Fredag igen! Jävlar vad tiden går snabbt. Men vi har ju lovat en fredagsvideo varje fredag. Så nu kör vi. Det är fredag. Klockan är 12:15. Jag tänkte jag skulle dra vid 4-5 idag här. Men du, här har vi en K5. Det här är ett väldigt vanligt fel. Det här. Det sitter ju ett rör där. Till slangen, eller en koppling till slangen. De här. Den här kunden har ju sparkat till den här så den har gått av. Men man kan tappa den, man kan knäcka den, man kan dra i slangen så den går av. Det är jättevanligt att den går sönder. Kostar ungefär 1000 på laga. Så det här är ju spara 1000 spänn på denna fix då, va? Så nu ska jag visa hur man gör från början. Du behöver T15, du behöver en vanlig mejsel, du behöver en lite längre skärmejsel, kanske inte så här lång, men ja, en lång mejsel. Och så behöver du reservdelen. Nu hade jag ju en liggandes på hyllan då. Och så behöver du en tång. Men då kör vi. Då börjar vi med att plocka av den. Så hade de lite medel där också. Så. Då börjar vi att riva handtagen. Där är alltid en stjärna. T15 är ju runt hela maskinen. Men alla svarta detaljer, om man säger så, handtag och så, där är det alltid stjärna. Så då lossar vi de skruvarna till att börja med. Och så håll rent. Okej. Så lägger vi skruvarna där de ska vara. Så lossar vi handtaget. Och ser ni den är lite mindre tvätten. Så lossar vi hjulen och då drar vi ut här. Så sätter vi mejseln bakom där. Nu satt ju de här så in i helsike. De brukar inte sitta så här. Då drar man ut dem här. Så. Och så bakar man ut dem. Så. Samma sak på andra sidan. De brukar inte sitta så här rakt, men så i alla fall. Då har vi bort däcken där. Något som är bra, de brukar rulla taskigt så här. Det torkar och det blir sand och massa skit på rötter. Så ta på lite olja på de här. Eller lite fett eller någonting sånt där gottigt. Så blir det jättebra sen. Så. Då ska vi se, då vänder vi tvätten. Kabeln kan man kasta ner på golvet, slipper man ha den framför sig hela tiden. Den måste bort också. Vattenkopplingen. Så. Knappen behöver man inte ta bort, men jag tar bort den så slipper det bli så trixigt. Så sätt den på A, på 0. Så gör man bara ett lite knäppande så har du borta knappen där också. Så fick man det här joxandet sen när man ska ha i vad heter det? I knappen där sen. Sen lossar man slangarna. Lite försiktigt så. Och sen lägger vi ner maskinen. Och så tar vi de här skruvarna runt omkring här. Sitter fyra på varje sida. Det här är exakt samma som frostskada, så jag ska gå igenom det samtidigt, tänkte jag, så slipper vi gå igenom det. Utan det är ett speciellt rör. Om maskinen står ute i frost eller någonting så är det ett speciellt rör som spricker. Och det är alltid samma rör. Så har maskinen inne för guds skull, har det inte ute i frost, då får den sönder. Men det går alltid att laga. Så. Släpper vi se maskinen. Man får bända lite här och där. Det är plast. Men den kommer ganska lätt sådär. Så. Så börjar man här försiktigt så ser ni hur elkontakten sitter där, eller sladden. Så lossar man den så. Så man får tillbaka den på samma ställe där nu då, va. Det här röret, det fryser alltid sönder. Och det spricker här. Så här bildas lite is och så trycker det ut där och så spricker det. Så är det en frostskada på just den här maskinen K5, då är det röret ni ska byta.
Så, nu glömde vi ett verkligen också. Vi glömde 24 va? Hallå. Vi var tvungna att stänga av. Det kom in en kund där som var så jävla glad för sin reparation. Så fick en jävla massa wienerbröd. Herregud. Ja, det får vi snabbast så vi säkert lite wienerbröd. Den var ju fel också, såg jag. Jag hämtade en annan sån. Så i alla fall, då skulle jag ju väck den. Så, lite fett på gängan är aldrig fel. Det är lätt att det kan skära sig där. Det blir galet. Då stoppar vi den igen och så skruvar vi dit den. Det här är ganska lätta grejer så. Men klart man har aldrig gjort det för. Då blir det ju... Jag menar, du har ju aldrig gjort det, Alex. Nej, jag menar det. Men du vet ju hur man gör nu kanske när man... Ja, jag får då spola tillbaka några gånger, men absolut. Ja. Du håller ju på med dina jävla robotar hela tiden så... Ja. Så se man till att låsa den i fickan så man kan dra den lite extra hårt där. Dra inte för hårt. Det är plast vi snackar om. Så ska vi få korken igen där. Nu är det klart. Så vi säger så här, om den här tvätten, vi säger, det här är också jättevanligt. Ni sätter in den, kopplar på vattnet och så trycker ni på på omlägget och så står den bara pang så går säkringen. Då är det konningen. Då är det den som är kass. Kan man byta den? Samma sätt att öppna den. Frostskada, läcker vatten som ett såll. Då är det röret. Är man lite klumpig och sliter tag eller den fastnar eller någonting, man spräcker det, då är det detta fästet. Sen är det mycket andra grejer med tryck och grejer, hög och låg tryck och du vet hela pumphuset. Och det får vi ta en annan gång. Utan nu har vi tagit det här, byta det här röret. Jag vet att det är jättemånga som har knäckt det här röret. Det kan vara kul om någon kan kommentera det. Jag har knäckt det och jag har också knäckt det. Och du vet, det finns många roliga historier där om de här knäckta röret. Men ofta när det kommer in folk och så säger de så här: min granne knäckte mitt rör. Eller min fruga lånade tvätten och knäckte röret. Min pojk, du kan aldrig erkänna det själva, va? Det är rätt roligt faktiskt. Ja. Det spelar ingen roll vem som har knäckt det. Huvudsaken är att man kan laga det. Så, då sätter vi ihop grejerna igen här. Nu gör vi det bara åt andra hållet igen. Oj, nu lossar den. Den här ska vara i här, så vi vet det. Så. Och så glöm inte elkontakten eller elsladden. Och så får man försöka få lite här. Det är lite kruxigt så här i början. Få inga spel nu, bara slå på den och grejer. Utan ta det bara försiktigt. Går det inte så försök igen. Ni måste se så allting går ihop här. Så att ni trycker sönder någonting då. Så nu är den ihop. Så nu drar vi dit de här 8 torksen igen här. Tänk på att det är plastskruvar nu, så är det inte van att köra maskin så ta en torksmejsel istället. Det är lätt att dra runt ett varv till och gängerna kass, va. Man får lite känsla med maskinen där. Så. Och så sa vi de här. Lite smör på dem, det gjorde vi. För de rullar ju gördåligt. Och de kommer att rulla jättebra nu. Kolla. Det är ju världens fart. Stoppa i dem här igen. Så de blåser. De är lite slitna på denna, men det är så på varenda en sån här modell. Ingen fara alltså. Så. Då har vi monterat upp den och har vi ju en riktig koppling där. Med slangen. Allting funkar. I med knappen där. Så. Tills den funkar. Kopplingen. Den till spjutet. Och så har vi denna till handtaget.
slår vi 2 skruvar där. Han ringde ju idag den här kunden och frågade hur det gick med den här maskinen. Och jag hade inte ens börjat med den. Så det var ju jättebra. Och så tänkte jag det här blir ju jättebra video. Då blev han glad också. Att han har en klar maskin. Så lägger vi ner den här vätskan och har den här så. Så. Lindar upp kabeln snyggt och fint här. Jaha. Där går den av i metallen där. Så vi säger att du står ute och tvättar och så räcker inte tvätten. Så kan man dra i slangen. Nej, inte dra i slangen. Då går den av. Det är jättetunn plast där. Så man måste ta det försiktigt där. Eller om man velar med slangen och inte får i den och så knäcker man till den så går den av. Eller något annat. Ganska kort video, men jag tror att den är intressant. Ni sparar jävla massa pengar på att kunna lära er öppna dem. Det är inte så farligt. Den bits inte tvätten. Så ha en riktigt trevlig helg till alla och prenumerera nu, gilla och kommentera. Ha det bra, hej!